Nej, det är svårt att veta. Där ser vi några staplar i alla fall. Ja. Nu. Nu. Nej men. Sådär. Nu. Oj, oj, oj. Nu. Nu jävlar. Nu är vi med. Mm. Härligt. Tar du det från början? Jag kan ta allting från början. Ni har ju inte missat speciellt mycket. Det är matchgenomgång här på andra sidan dörren. Men jag säger god eftermiddag, kära ÖIS-vänner, till Studio ÖIS, er rödblå oas i distanseringsöknen. Här sitter jag med Felix Jonsson, mm, som är djupt fokuserad här i tekniken. Nu så, skrev någon där. Perfekt. Nu så. Bra där. Ja, Elias Järnström. Vi släpper ju det och så fokuserar vi på innehållet. Mm. Idag har vi serieledarna på besök här på Gamla Ullevi. Giffarna Sundsvall, så vi har en tuff match att vänta. Vi har också några avbräck i startelvan. Vi har en lagkapten, Daniel Paulsson, som dras med ryggsmärtor, som kommer inte till spel idag. Vi har också vårt ordinarie mittlås som utgår. Joakim Karlsson har problem med en vad jag vet. Och, tack. Och Oliver Stanisic, olycklig senast här mot Öster. Bra insatser i övrigt, men nu kom det både en hands som ledde fram till en straff som Öster gjorde mål på. Och så fick han ju städa efter bolltapp på mitten och drog på sig ett rött kort. Och kan man ta sig tusan på att vara James Keane? Mm, det kan man ju. Det gamla aset som var den som blev neddragen. Okej, ja, men det är bara att visa att kolla på detta. Ja, det är det. Ja, det är ju den mån folk kollar. Men, ja. Eller ljudet går ut nu va? Ljudet går ut. Ja, men då kan vi säga James Keane. Så att det blev ju 2-0 till Öster. Återigen en förlust. Vi har 2 vinster och 3 förluster. Vi har en bra intervju som ligger ute med Igor Krulk, vår sportchef. Från igår som du gjorde med honom. Där han ger sin syn på starten här och läget i laget. Ska vi rekapitulera lite grann vad Igor nämnde där? Ja, men vi pratar väl lite allmänt om hur truppbygget och sådär. Hur man ser på starten och pratar väl en del om att det är ett ganska färskt, ganska mycket unga spelare som inte har spelat A-lagsfotboll innan och sådär. Och att det kommer att ta lite tid förmodligen innan allt sitter. Det ser man ju även i Allsvenskan och sådär, att det är ganska många lag som famlar lite här i början. Oavsett vilken trupp man har så är lite sådär. Och det är klart när det är så tajt matchande nu så kommer man in i ett bra stim så kan man plocka en jäkla massa poäng och svaja lite mer så är det lite svårt att korrigera. Men nu, nu är det ju match idag och sen så är det ju det blir lite lugnare takt med matcherna efter det här. Ja, just det. Men som sagt, det här med att jobba på både kort sikt och lång sikt är ju svårt i den här branschen, så att säga. Så är det ju. Men man ska nog ge det lite tid. Precis, precis. Det är ju, som vi har ju varit inne på det flera gånger, att det är mångt och mycket ett ofärdigt lag än så länge. Som är på återväxt. Nej, vad säger man? Ja, man glömmer ju det. Spelare som Kevin Ackerman och Lucas Browning. Jag har ju aldrig spelat seniorfotboll innan. Det är ju deras första säsong på den här nivån. Så att, nej, men lite tid kommer det nog ta innan allting sitter som det ska. Så vi får ju ha lite tålamod med vårt kära sällskap här. Samtidigt så gäller det ju att plocka de där poängen. Nu, de två lagen som vi har vunnit mot, Ljungskile och AFC, ligger ju fast förankrade, eller på att säga. Det är sånt man säger så här sport. Men de ligger sist och näst sist. Ja, det är ju inte så är det. men samtidigt, det gör de ju för att de har torskat. Alltså, så här tidigt blir det ju lite så. Exakt, men samtidigt så ett lag som Västerås som många har hypat här i inledningen. De ligger också på 6 poäng. Mm. 3 oavgjorda och en vinst. Jönköping Södra också. J Södra samma där. Brage har också haft lite svajigt. Ja, precis. Ja, det kommer nog ta ett tag innan tabellen sätter sig. Kanske lite längre tid i år än vad det brukar göra. Men det känns ändå som att vi kan se att både Halmstad och Sundsvall ser ju starka ut redan nu. Det ska de väl göra med de trupperna. Det tycker jag också. Och apropå trupperna så är det ju när med de här avbräcken så får ju truppen, ÖIS trupp, bekänna färg här ganska tidigt. Mm. Kevin Fransson gjorde sin debut i Superettan förra matchen. Han gjorde ju debut 2018 redan. Ja, men startdebut. Och startdebut, ja. Och han kom ju raka vägen från läktaren. Läktaren har inte suttit på, för det får ju inte folk göra. Men han har inte varit med i trupperna innan och raka vägen i startelvan nu. Så att, bänken sitter på läktaren. Det är konstigt. Ja, det är konstigt. Kastar jag om begreppet. Ja, eller hur? Det är svårt det här. Men Samuel Olsson
Mm. Med i truppen i alla fall nu. Han har ju inte varit med alls. Han var med i bruttotruppen senast men ströks där innan matchstart. Mm. Men nu är han med på bänken. Ja. Men vi har eller kanske startade han, det vet man inte. Nej, vi har inte fått det. Men det såg ju i och för sig väldigt bra ut mot AFC om man jämför med insatserna innan med delvis ett nytt system och lite nya olika positioner för några utav killarna här. Så att det känns som att stora genombrott. Ja, det får man ju säga. Och kanterna såg ju väldigt vassa ut båda två, tycker jag. Och vår gäst for ju fram på den ena kanten där, vänsterbacken. Ska du avslöja honom? Ja, Anton Andreasson. Fast man vet ju aldrig med den här dörren som dyker upp. Trilla in lite vem som det kan trilla in vem som helst, så man får vara ganska både flyhänt och spontan. Mm. Vi fick också ett lycka till som jag glömde nämna från Gurra Ludvigsson inför förra matchen. Vi hade lite kontakt inför matchen. Okay. Jag glömde ju det förra matchen. Ja. Det tycker jag är kul. Ja, roligt. Det här att se nu att Stockholms media plockar upp liksom exakt samma artiklar som skrevs om honom förra året, fast på ett riksplan. Ja, precis. Det är så här, han var möjligare, tror jag. Så jag hoppas att han och övriga lagkamrater i Hammarby ska tydligen skärpa sig, enligt Zlatan. Det är ju den typen av retorik som jag kanske använder till mina barn, att man ska skärpa sig. Man ska jag var ju nere och sa det i omklädningsrummet i tisdags också, att ni får ner fanta. Precis. Men roliga saker som händer också runt omkring A-laget, eller i A-laget rättare sagt, det är att Aydaros Abukar blir uppflyttad till A-laget från P19-laget. Har ju tränat en hel del med A-laget, ja, har spelat internmatcher. Det är ju många P19-spelare visserligen som gjort det, men han har ju varit med kanske lite mer än andra. Och det pratade vi också om i den här intervjun med Igor. Ja, men du som har sett honom en del på träningarna, vad är det för en kille? Ja, men väldigt, väldigt, väldigt fin med boll. Snabb i vändningar, lite... Ja, det blir alltid så här konstigt att man ska jämföra med någon spelare på internationell toppnivå. Men lite N'Golo Kanté-typ, så här låg tungpunkt. Han är ganska liten men jävligt kvick och bra i vändningar. Jag knackar dig på dörren här, jag gillar det här momentet. Ja. Släpp in Anton. Kolla! Där kommer Anton. Välkommen in till studio i Sverige. Vill du ha med det? Jajamän, varsågod och sitt. Ja. Trevligt, vi gör en sån här. Vi gör en sån, hälsning. Ja. Vilken skön tatuerad arm du har, det är mycket som händer där. Ja. Vad är det som händer? Jag vet inte, det är allt möjligt. Lite svalor, det är lite hjärta, och... det är lite budskap här, någonting på italienska. Du har inte något liknande eller? Jag har inga tatueringar. Nej. Och jag har ju en smärttröskel som matchar det statement. Nej, men då får du hålla dig från honom. Hjärtligt välkommen till Studio ÖIS och välkommen till ÖIS överhuvudtaget. Mm. Nyförvärv i år från Öster. Ja. Och jag och Felix snackade om det också med ni som är nya i laget. Att det är gött att komma igång, men ni har ju inte fått uppleva Gamla Ullevi på riktigt med folk på läktaren och tryck och tyfon och hela den biten. Stått på andra sidan istället och känt hur jobbigt det är och ha det emot sig. Precis. Så att, för du spelade en match här förra året. Och året innan det. Men förra året så blev jag gick ut efter 25 minuter någonting, så att jag inte var på plan så länge. Men vi förlorade båda matcherna, tror jag. Det är okej. Okay. Nu tycker jag ju det. Ja, exakt. Ja, vi avgjorde sent då, två sena mål efter 80 plus. Men så du har i alla fall fått uppleva Gamla Ullevi med lite fart och lite tryck, va? Exakt. Ja. Jag längtar till man kan göra det igen. Eller hur? Eller hur? Och varför blev det ÖIS för dig? Nej, det har alltid varit en klubb som jag har haft en liksom bra... Folk som har snackat gott om klubben och alltid haft en bra bild av föreningen. Och en klubb som vill någonting. Och alla jag har pratat med som jobbar i klubben, Albeck och de som jag har haft kontakt med, pratar väldigt gott. De är duktiga på att vara ambassadörer för Örgryte, för de pratar väldigt gott om det. Och sen så pratar man ju alltid spelare emellan. Mm. Man har ju oftast... När man stött på så har man ofta nått någon som har varit där och någon som har varit där. Och så har ett gäng som har varit i ÖIS som har pratat väldigt gott om klubben. Så det de presenterade kändes spännande. Mm. Och Kalle Lindblad kanske du kände sen innan då? Eller gick ni om varandra? Nej, vi gick om varandra precis. Vi träffades några gånger. Ja. Han åker ju till Växjö så fort han får ledig tid. Så han gillar Växjö väldigt mycket. Okay. Ja. Men var kommer du från början? Från Borås från början. Borås? Så att, Ja, men då är det inte så långt. Nej. För dig. Men hur har du kommit in i gruppen och laget och sådär? Liksom rent, om man tänker på det sociala.
Det är många nya, tänker jag. Ja, och det kanske gör det ännu lättare att komma in. Man är ett gäng nya redan från början. Mm. Men det har inte varit några problem alls. Det har varit de äldre killarna som har tagit väl hand om oss från första dagen. Hannes och Danny och Freddan och alla de här. Det har varit, det gick smidigt. Ja, det är viktigt med liksom vänskap i truppen också, att man kanske inte behöver umgås dygnet runt sådär, men ändå att man känner att man har lite polare i laget. Ja, verkligen. Mm. Det är viktigt. Försöker få in det. Nu går inte att äta lunch på så många ställen, men försöker få in äta en gemensam lunch en gång i veckan i alla fall. Försöker göra någonting sånt. Jag väntar ett tag tills det går att göra på riktigt, men nej, så är det. Jag tycker att du gjorde en bra insats här nu senast mot AFC, eller vår senast hemmamatchen. När vi gjorde, Keith gjorde en liten om systemet lite grann. Mm. Och kanske mer fokus på offensiva kanter, mycket överlapp med Adam och sådär. Ja. Jag har ju er på första parkett där i första halvlek, så att det såg väldigt intressant ut. Hur kände du det själv? Jo, men det kändes bra. Det var ju vår bästa prestation hittills i år. Mm. Där det mesta stämde egentligen. Och Adam är enkel att ha framför sig. Ge bollen så får han utmana lite och så kommer jag runt och ger han lite yta. Mm. Och gå på skott som blev en assist? Ja, det var en pass. Nej, det var det. Nej, det var inte. Nej, men det var ett skott sen också som han verkligen fick sträcka ut. Det var ju en bra räddning. Men det finns lite till att ta från där. Från skott. Men det är gött att komma till de lägena. Ja, men det kommer ju till, alltså är de ute på högerkanten och du följer med upp som ett skott så kommer det ofta till det tyftade skottlägen. Ja, precis. Det är alltid kul. Men det här med vänsterback, är det som en ny grej för dig? Ja, det är det. Jag spelade någon match just i början, hybridsbanat. Men vad har du egentligen inne mitt? Ja, central mittfältare i grund och botten. Mm. Sen så hade jag ett bra snack med vår coach och han förklarade hur han tänkte, hur han såg på saken och jag är öppen för det. Är man vänsterfotare så hamnar man ju typ på vänsterbacken. Det är ju så. Förr eller senare. Kan du springa och är vänsterfotare så vänster hamnar du på vänsterbacken. För det var också en, jag ska inte säga att det var en nödlösning, men det var ju ett på försök nästan mot AIK i kuppen. Ja, det var väl egentligen första matchen. Ja, det var nog för där fick du också ganska mycket yta stundtals. Ja. Mm. Nej, men det var väl första riktiga testet och det klarade väl man. Tänker du att den platsen är din nu? Liksom? Hur resonerar du kring platsen i start? Eller? Nej, man får försöka se det som positivt att man kan konkurrera på flera platser. Exakt. Inte bara en. Mm. Och just nu är det där jag kanske konkurrerar främst. Då. Mm. Sen får vi se framöver vad som sen, går. Precis, sen så kan det ju uppstå också luckor på centralt. Ja, eller högerback, eller man vet aldrig. Ja. Det kan ju uppstå luckor någon annanstans. Man får vara beredd helt enkelt. Ja, exakt. Och Keith och Miguel, känner att det funkar med dem? Ja, verkligen. De är ju superprofessionella och det är ju inspirerande att se tränare som jobbar så hårt. Mm. Och liksom det de lägger fram på träningar och det all planering och allt de gör ju att då finns det inte så mycket tid att slappa för oss. Liksom. Nej, de lagt ner all den tiden, då är det minsta vi kan göra och ge. Allt och lite till. Och jag tänker att engelska är ju mångt och mycket fotbollens språk. Så allting låter ju väldigt naturligt när Keith står och gapar på sidlinjen. Och en annan sån sak med att vi inte har någon publik är att allting hörs ju. Så att det är ju enklare för honom att coacha och få fram sina budskap till er under match. Ja. Samtidigt är det ju lätt för motståndarna att höra vad det är som är på gång. Så att säga. Men han har lite sådana här goda ord. Shape, säger han. Shape. Ja. Vad händer då? Nej, men det är ju liksom grund... Då är det back, liksom tillbaka till den här som exakt, är på liksom manageruppställningen. Liksom. Och det är väl det tränar vi mycket på, att ställa upp liksom 11 mot 0 och liksom hur vi ska flytta oss och som säger grunduppställningen. Liksom. Mm. För det är också varit när du slog en hörna, då får man ju kuta tillbaka ganska snabbt om man tappar på. Snabbt tillbaka i shape. Ja, precis. Och pockets då? Ja, men det är den här mittfältarna kommer in lite i banan och så vill han gärna att vi ska bli rättvända i dem. Ja. Fickorna. Ja, precis. Mm. Han skällde på Kevin lite här, Ackerman, förra matchen. Han bara, häng inte med dit bort för ni ska vara i pocket sen. Ja, det är mycket att hålla reda på. Ja, eller hur? Ja.
Men det är kul att stå och lyssna. Ja. Sundsvall då idag. Det är tuff match och frågan är, vill man ha serieledarna hemma när man är i det här läget? När det har börjat lite svajigt ändå med blandade resultat. Men samtidigt, vad kan man göra åt det? Man kan ju inte bara byta motståndare, utan nu är det Sundsvall som kommer. Nej, det är perfekt. Jag vet inte vad något annat lag just nu. Det gött att få tvåla till dem då, tänker jag. Ja, men så är det. Det känns jätteinspirerande att få möta dem som är bäst just nu. Ja. Om man ser till tabellen. Och de är ju tunga att möta och har Engblom som en farlig spelare. Vad är det ni har snackat om idag, vad som blir viktigt mot Sundsvall förutom att det här klassiska göra jobbet och täppa till där pockets? Där får man ju börja. Ja, exakt. Shape och pockets. Nej, men där får man ju börja. Vi har pratat mycket om att ha en hög energinivå. Försöka börja där och börja jobbet och framförallt göra samma sak tillsammans så vi inte gör olika grejer på plan. Men sen så har det varit mer fokus på egentligen vad vi ska göra än vad Sundsvall kommer göra. Men vi har ett ganska bra hum om hur de vill spela fotboll. Ja. Det kanske inte är svårt att se att de gillar att spela fotboll. Ja. Och hämtar och det händer saker även i Sundsvall. Spanska influenser. Ja. Alltså, ja. Nu går skam på torra landet. GIF Sundsvall med spanska takter. Ja. Ja. Nej, men så vi vet vad vi vill göra när de har boll, vi vet vad vi vill göra när vi har boll. Så. Vi var inne på det också, att det har ju varit lite avbräck i startelvan också. Det är ju att byta om, men att det är lite rotation på spelarna av olika anledningar. Nu är det ju mycket i backlinjen som blir ändrat då. Ja. Med Oliver avstängd och Joakim är skadad. Känslan inför det då? Nej, det är väl alltid tråkigt att inte ha alla tillgängliga. Mm. Det inspirerar alla och spårar alla till att när det är en hög konkurrenssituation. Men nu har vi de spelarna vi har och vi har ett jäkla bra lag och en stor och bred trupp som jag tror att kommer vara positivt i längden. Absolut, truppen är ju otroligt viktig såklart eftersom det är tätt matchande och mycket stor rotation på grejerna helt enkelt. Men vad bra, en lång försäsong har det varit och det är skönt att komma igång och det är jättekul att se dig på plan. Har vi något mer till Anton här innan? Kollar jag på Felix här. Som... Ja, jag ser inte honom, men... Ja, vi har ju nytt ljus här idag. Det är ju så himla bra. Nej. Alltid sagt. Men hur var det? Adam, ni åker ju... Du, han skjutsar dig. Ja, han har köpt en Vespa som du har sett. Skjutsar han dig på Vespa? Ja, jag har kört runt honom i min bil sedan januari. Okay. Och framåt så han har sagt att han skulle betala en lunch någon gång, men det har inte fått. Så jag skickade en fakturan. Nu har han i alla fall betalat tillbaka lite då. För nu har han köpt en sån gammal Vespa. Aha, okay. Från 77 eller någonting som han hittat. Så skjutsar han dig? Den skjutsar han mig på. Men det skulle man vilja se någon bild på. Eller något litet klipp på. Ja, men det är... Det kanske är farligt. Kan du filma då? Du kan filma när vi kommer in din nästan. Så gör vi lite... Gör en plansch på det och så klottar vi ut den sen. Ja, där har vi nog. Vad bra. Men stort tack och stort lycka till. Då får vi ut och värma upp och så kör vi en sån avslutande. Stort tack. Anton Andreasson. Trevlig kille. Han passar ÖIS perfekt. Ja, detsamma. Vet du. Som sagt, det blir avspark här om en dryg timma. Och stödbiljett kan man köpa, 50 spänn. Då swishar man till nummer 123-198-1307. 123-198-1307. 50 spänn. Eller mer. Eller mer. Och särskilt per person. Det känns som att jag flyger in varje vecka. Särskilt per person också. Man är flera som sitter och tittar. Ni där på Flygarns Haga till exempel, supporterna som sitter upp. Kanske på Flygarns Haga, vet jag. Det har blivit, på andra platser. Det har blivit ett vattenhål. Det finns ju flera pubbar. Det finns flera pubbar och alla möjliga. Man kan sitta i båten. Annat var det förr när man fick följa matchen på text-tv och sitta och trycka på FM på datorn. Så här, som jag fick följa en derby. Nej, jag saknar inte det jättemycket. Satt och följde ett höstderby tror jag. Eller vårderby 2002 på detta sätt. Från England. Det var inget kul. Men det var en trevlig match. ÖIS vann ju med 2-1 så att det var kul. Då ska vi se. Ska vi ta startelvan nu? Det kan vi lära. Ja. Har du den? Klart jag har. Härligt. Ska vi köra gissningslek? Nej, ska vi säga, det enda jag kan säga är Fredrik Andersson i mål. Och sen verkar Anton verkar ju sjukt pepp. Så han lär ju starta. Ja, det hade ju varit trist. nej, men Fredan i mål.
Danny, Karel Lindblad och Lantz och Andreasson då i backlinjen. Ja, men det är ju en rimlig backlinje tycker jag. Mm. Och så framför där har vi Razak, Kevin Ackerman och Lukas Bröning. Och längst fram Ailton, Boba och Adam Bergmark. Så att, precis, så jämfört med mot AFC så är det med att Lukas kommer in för Paulsson. På mittfältet alltså. Precis. Och sen så är det ju... Nej, ja, jämfört med AFC. Ja. Ja. Och sen är det mittlåset. Och så Lantz. Och så är det mittlåset där såklart. Som vi pratade om. Ja, som sagt, och Anton verkar ju pepp också på att möta serieledarna. Vi supportrar tycker ju så här kanske lite mer att givet var vi tvungna att möta Sundsvall just nu. Men samtidigt så är det ju kanske grymt tändvätska att få visa. Någon gång ska jag göra torska också. Supportrarna. Och, jag tänker ofta på det här att jag har så dåligt psyke. Har du det? Ja, när det kommer till sånt. Jag tänker ju bara när de sitter och har lagen någon gång på högskolan att fy fan vad gött jag inte spelar. Det här verkar, fy fan, det verkar, det är stressigt idag, tänker jag. Men då tänker jag att det är fornligen där som jag inte blev lite stressad. Antagligen. Danny till exempel verkar ju sjukt ostressad över sakernas tillstånd. Ja, men precis. Och Hannes också, de blir ju mer så här, kanske lite irriterade. När lite... Ja, nej jag... Mer att det kanske går in i nerver. Jag tänker ju bara, uff, det här är jobbigt. Du tänker så här, skönt när matchen är klar. Ja, det tänker jag. Oavsett hur det går, skönt när... Oavsett hur det går. Skönt när det är över. Nej, fan. Är du taggad? Taggad, ja. Taggad är också såklart Besab. Mm. Som är dagens matchvärdar. Stolt och långvarig partner till oss. Mm. Jobbar mest med betongfundament. Så om ni sitter hemma och tänker på semester. Fan, jag borde ju skaffa mig nya betongfundament. Ja. Besab. Då vet ni vad ni ska göra. Ja. Och det är ju den loggan har ju varit på matchstället. Ja, den är ju här på ryggen. Ja, exakt. Då vet ni vad de ägnar sig åt. Men det är dagens matchvärd. Vi måste ju också såklart uppmärksamma att vi är svenska mästare. I e-sport. I e-sport. FIFA närmare bestämt. Ja, vi höll ju på att gagga om detta. Förra Studio ÖIS och försökte följa några form av resultat. Men det slutade ju med att killarna gick och tog hem hela Det var klubbet. Lite olyckligt där samtidigt som slutsignalen gick här inne så drog deras final igång. Så den kanske kom lite skymundan men... Nej men coolt faktiskt att vinna. Det var ju inte första titeln i deras utan förra året men en imponerande seger får man ju säga. Ja, det var en bra lördag. Ja. Först 3 poäng mot AFC och sen svenska mästare i precis. 200 000 in på saldot. Ja, precis. Ja, vad fint. Så stort grattis till er och går med matchen och se i efterhand om man har missat dem. Garanterat. Garanterat. Nej, det vet jag inte, men det, om man söker på Elchansen så finns det lite såna sammandrag och grejer man tittar på. Och precis. Så streamar ju spelarna själva lite då och då. Ja, precis. Så det kan ni kika på om ni har nu lite tid över för om det är en timme kvar till Åsberg. Ni kan också kolla på... Det är ju matchfri vecka sen också. Så att man har en hel precis. Vecka på sig. Då kan vi också... Rödbro historier. Kommer nytt avsnitt. Ja, kommer nytt avsnitt. Om vimplarna som hänger där uppe på iskåren kan vi avslöja redan nu. Många vimplar är det. Man kan också innan Åsberg kolla på intervju med Igor också som jag har nämnt. Pratar ju också lite grann om transferfönstret som öppnar lite senare i år såklart. Men att det inte egentligen är aktuellt med några värvningar nu. Och det är väl egentligen ganska vettigt. Det beror väl på om det skulle bli några skador av det mer allvarliga slaget. Nej men vi lever man på delvis på skattepengar som vi gör just nu så kanske man ska vara lite försiktig. Det tycker jag. Det är ju inte, alla, gratis. Det är inte alla klubbar som gör det. Nej. Det går ju ändå i bräschen där moral etiskt. Vi får se, vänta några månader så får vi se hur det är ställt med den saken. Men så är det i alla fall. Ska vi avsluta med att säga grattis till en gammal lösare? Det tycker jag. Dansk mästare Jens Kajust med sitt Midtjylland. Och slipsen är ju med. Den gjorde ju stor succé här förra matchen. Jag ser inte hur det skulle kunna gå annorlunda idag. Nej, precis. Så att vinner vi idag så är den ju, ska den ju vara med helt enkelt. Mm. Men jag kan glädja mig att det finns fler ÖIS-slipsar i pappa Nisses slipslåda som jag har hittat. Och har ni några ÖIS-slipsar som ni tycker att jag ska ha på mig i Studio ÖIS, skicka in dem. Ja, för fan. Skicka dem till Kornbladsvägen 1. Gör det. Eller hör av er till oss på sociala medier så löser vi det. Så löser vi det. Så kan jag också ha så här, om det är riktigt torka så kan jag visa hur man knyter den också. Om det skulle gå på rejäl tomgång här. Om det skulle gå på rejäl tomgång. Som det aldrig gör här i Studios. Nej.
Men nu börjar vi runda av, tänker jag. Mm. Hade vi något mer nu? Vi vill såklart också, vi är ju enormt engagerade i kampen för David Isaks frigivning. Så att i veckan så var det hans dotter, Sommarprat, Betlehem Isak, Betlehem Isak, som också har släppt en bok i ämnet. Mm, om sin far. Om sin far, precis. Så det är också någonting att göra nästa vecka i er hammock eller hängmatta eller lyssna igen ruffen. Absolut. Ja. Så ja, vi lägger dagens Studio ÖIS till handlingarna och går för 3 poäng mot serieledarna Sundsvall då. Vi håller alla tummar som finns. Tack för oss. Tack för oss. Jag ska på avsluta streamen. Jag gör det själv alltså. Ja. Så avsluta.